avslöjar för att demonstrera mot honom. Och vi kommer inte låta att det är någonting annat att ta bort vår uppmärksamhet med varför vi är här. Vi är här för att demonstrera mot Big Brother Obama, mot massavlyssning, mot krigspolitik, mot drönar, mörder och mot NATO-samarbete. Därför är vi här. Så kom hit alla, stå här framför scen. Demonstrationen kommer gå sen på den sidan ut mot stan. Nu ska vi ha lite mer musik och sen kommer talarna börja. Kom hit och låt oss ha lite slagord. Ni kan börja med den enklaste av alla. Nej till Big Brother Obama. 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 Ja, det är bra början. Vi får göra mycket bättre sen. Tänk på det att vi måste ena oss. Tänk på det att vi måste gå tillsammans. Tänk på att idag är vi här. Och det är inte för att vi är vänster eller höger. Vi är här idag för att vi är mycket oroade över urholkningen av ordet demokrati. Vad är demokrati? Det är för